Skitsnacks egna nyårsbuffé bjuder på bland annat den norska ursäkten till Ebba Andersson efter palmissen, Jens Burmans superlopp i det tysta och SVT-profilernas hemliga smeknamn. Ja, det ska vi avslöja lite senare i det här programmet. Men först går vi igenom loppen. På damsidan var det superläge för Ebba Andersson att ta ytterligare en pallplats, men det blev en sjätteplats till slut. Kanske på grund av en incident med Astrid Urenholt Jakobsen precis innan upploppet. Jag upplevde det som så att jag kanske inte riktigt fick chans att spurta om det i och med att jag hamnade utan spår där, hamnade lite fel och kände att den fart som jag hade här på slutet att jag inte riktigt fick ut den här på upploppet. Sa du förlåt eller bad om ursäkt? Nej, jag sa det. Hvis jag har brytt reglerna så ska jag ta den, men jag menar att jag var förbi där jag bytte spår och då... Det är liksom en del av gamet att man får lov till och är man rask nog till att smette in så må man få lov till göra det utan att ödelägga, men så ja. Har jag brutit reglerna så ska jag ta den alltså där. Och det hela slutade med att Jakobsen varnade, så det här var inte den enda incidenten mellan svenska och norska åkare idag. Nej, det var inte det. En incident som vi missade men fick reda på när vi pratade med åkaren efteråt, det var att Charlotte Kalla hade hoppat in rätt framför Tiril Udnesväng, ungefär på samma ställe där Ebba och Astrid höll på att bråka. Och det var ganska heta känslor. Tiril, som har ett hett temperament, hon skrek väldigt många dumma ord till Charlotte Kalla, och Charlotte Kalla var ångerfull efteråt och gick fram och bad om ursäkt. Hon sa till oss också att det var knäppt gjort av henne. Hon hade lite dåligt samvete. Men de blev vänner till slut? Det verkar som det. Och vinnare blev inte Therese Johaug, det är det man tror. För varje lopp i princip. Men det blev Ingvild Flyst Östberg istället som vann en spurt. Thomas, hur glad blev du över att Johaug förlorade? För pratade om i programmet igår att du höll en liten extra tumme för Östberg. Man kan väl säga att hela skidvärlden jublar. Det var så? Ja, det tror jag. Och du? Ja, men inget ont om Therese Johaug. Men det är ju det här som sporten behöver, att det faktiskt är spänning ända in i det sista. Och att Therese Johaug förlorar, vilket till och med hennes egen tränare sa att det här var ganska bra för alla och även för Therese själv. Så en bra dag för världens skidsport. Och en bra dag för det ryska herrlaget som fortsätter att ta segrar. Den här gången var det Alexander Bolsjunov som vann jaktstarten, och bakom där så hade Karl Halvarsson länge känn på en pallplats, men slutade till slut femma. Det gick ju väldigt bra i början, men det var lite för bra för att vara sant att jag skulle klara av att gå med Bolsjunov och just Jugov. Så som form som de är i nu, det är liksom, den är jag ganska långt ifrån. Ingen pallplats för Karl Halvarsson idag heller, men å andra sidan, han fortsätter att leverera topplaceringar och det ser ju rätt bra ut inför avslutningen i Val d'Fiemme. Ja, verkligen. Alltså, man fick verkligen upp förhoppningen under det här loppet att det kunde bli en pallplats. Femma, jag tror han har ungefär minuten upp till pallen i totalen, men ja, vi har många etapper kvar så vi får hålla tummarna för Kalle. Och bakom honom så var det en annan svensk som gjorde riktigt bra. Jens Burman stod till med en supertid. Mm, det hade han inte ens koll på själv. Jag visade upp tiden för loppet. Det visade att Burre var femma. Och han bara, oj, så här. Vad kallas för Burre? Nu gör han det. Ja. Så det var lite kul. Det enda tråkiga för Burman var att det här var ju första gången i världscuphistorien som man inte fick världscuppoäng för tiden under jaktstart infördes idag. Och som Burman sa, typiskt. Det kan man lugnt säga. Ja, faktiskt. Burman, eller Burre som han då kallas av Thomas Pettersson. På tal om smeknamn så ska vi nu avslöja de hemliga smeknamn som SVT-profilen har nu innan vi åker vidare till Val d'Fiemme. Men ni känner den kända kommentatorstudion allra bäst som Jakob Pård och Anders Blomqvist, men internt på SVT kallas de något helt annat. Ja, det är ju i interna Jatsy-kretsar så har jag blivit Hafs. Men det kommer av mitt hela efternamn då, Hård av Segerstad, H av S, Hafs. Och du har även en följeslagare ju, Anders Blomqvist. Han har också fått ett smeknamn, har vi hört. Ja, eftersom vi hade de där som slutade på AFS så tänkte jag, vad ska han bli? Då fick han bli Slafs. Ja. Jag vill inte säga att det liksom har någon innebörd som pekar på någonting, men han fick bli Slafs. Hur mycket använder du det här smeknamnet förutom när det är Jatsi-tävling, eller är det bara då? Ja, det är egentligen bara då. Ja, faktiskt. Svenska folket får kalla dig för Jakob Hård tills vidare. Ja, jag tänker inte protestera. Vi tackar Hafs, eller ja, Jakob Hård, för den inside-informationen. Ludvig, på tal om smeknamn, vet du några i landslaget som kallas för någonting som kanske inte alla har koll på? Jag är ganska dålig på det. Jag kan bjuda på Johan Häggström, kallas för Häggas.
den du. Ja, helt okej. Okay. Thomas, har du mer inside information? Ja, om inte annat så kan vi ju skapa lite. Här är tränaren Mattias Nilsson som jag har varit med i Skidsnack. Passar väl perfekt för smeknamnet Luftballongen tycker jag. På grund av hans... Exakt. Hans tomma men stora biceps. Enligt Karl Halvarsson ska vi säga, enligt mig så är de fyllda med bara muskler. Vi sätter oss i bilen. 2 timmar tar det ungefär från Torblach till Val d'Fiemme. Det är där Tour de Ski ska avgöras. Vi följer med hela vägen. Vi ses snart igen på Expressen TV.